hörnet. Ja, hej och hå, hej och hå. Nu tar vi lite vin här. Hej. Nu ska jag äta lite oxfilé, men det var inte så bra den här. Det var lite seg. Det är lite seg idag. Jag har en pommes också. Har du pommes frites till? Ja, pommes har jag. Vin då? Ja, vin och pomme. Får jag se på vin? Ja, vin, ja. Nej, du får ta lite närmare. Här. Skål. Skål. Mår du bra? Ja. Ja, just nu.